nummer 12, 14, 15 och 16 har inte anmält sig till inropet. Vill ni tävla så vänligen tala om att ni är här. Ni som inte har varit och sagt till inropet att ni är här får gärna lov att säga till så att det flyter på så bra som möjligt här. Det blev däckigt istället för hopp.